kom en isobservation från Vilången. Ja, massor med snö. Är en decimeter snö på isen här, stöpisen. Och nu börjar det blöta upp här. Så kanske kan bli någon landkalleåkning. Nu kommer ett gäng skidande här. Ser jättebra ut. Men ja, vi får se vad under veckan vad som händer. Men den är i alla fall en halv meter tjock. Och först är 2 decimeter stöpis och sen är det 30 centimeter kärnis. Och med Karina och Marianne här så har vi storfräsaren Thomas. Ja, jag låter tungviktan åka på. Hälsningar från Janne Strand.